Hej hej på er! Idag tänker jag göra en Linnea svarar plus lite postöppning. Vi har tre brev här som jag tänkte jag kunde öppna den här videon. Så ja, ifall ni vill vara med på nästa Linnea svarar så är det bara att följa mig på Instagram. Där lägger jag ut en bild varje månad och frågar er efter frågor. Så vi är inne på Instagram här, som ni ser. Så vi kan väl börja svara på lite frågor. Johanna_JN undrar, hur lång är du? Jag är 1,78 cm lång, tror jag. Senaste gången jag mätte mig så var jag så lång. Jennifer Edström undrar, vad heter dina katter? De heter Pepsi, Singo och Muffins. Yes, we like food and drinks here. Molly Skog frågar, har du sett Pretty Little Liars eller Vampire Diaries eller någon annan serie? Jag har sett några avsnitt av Pretty Little Liars, tror jag, på TV någon gång. Men jag följer inte någon serie tyvärr. Jag tror jag har sett något program av The Vampire Diaries också. Men jag vet liksom inte vad det handlar om, så att jag kan liksom inte hänga med sådär bra som andra som följer det kan. Josefin Midholt frågar, du sa i din förra video att du inte har någon foundation som passar dig just nu. Passar inte någon av det som du köpte i London? Det är så här. Jag har upptäckt att min hud är lite mer gul en röd, och det foundation som jag köpte i London är tyvärr lite rödtonade, så att när jag pussar på dem på ansiktet så ser det väldigt känsligt ut. Vilket är synd, jag köpte två foundations. Jag köpte Rimmel's Wake Me Up och även Better Skin från Maybelline New York. Så det är lite synd, men jag har ju lärt mig det nu, såklart. Och jag brukar mixa Wake Me Up foundation med min Lumene CC Cream som är lite mörk just nu, så då blir det okej, okay, det har jag på mig nu, jag vet inte. Det är så, alltså... Solen gör ju att jag blir helt kritvit, men ja, det funkar i alla fall. Men det var lite synd. Jag har ju lärt mig någonting nu, om man säger så. Jag vet inte hur man uttalar det här, men det står Q Lingis. Frågar, har du flyttat någon gång? Ja, jag har flyttat en del gånger i mitt liv. Jag vet inte hur många exakt, men jag tror nog det är typ 5-6 gånger. Directioner Alva frågar, såg du när Niall och Louis pratade till fansen utanför Friends Arena den 8 maj på konserten då förra året? Nej, tyvärr. Jag hade inte kommit till arenan då, för att jag och min vän Lina, vi åkte ju bil upp med våra pappor. Jag tror vi var på hotellet då, så var vi på väg till arenan, jag vet inte exakt, men vi hade inte så mycket tid att liksom åka dit väldigt tidigt, vi var ju tvungna att åka upp dit, vi åkte upp samma dag, så vi fick inte chans att göra det tyvärr, vilket var synd. Don't_cancer, bra namn där, kollar du på Toppmodel Sverige? Nej, jag gör inte det. Alltså jag känner mig väldigt tråkig, jag kollar inte på sån här program som många kanske min ålder kollar på. Jag kollar på sån här, vad kollar jag på egentligen? Typ matprogram. I like food, okej? Okay? Flipster03 frågade, favoritlåt av Justin Bieber? Jag vet inte riktigt. Av hans senaste låtar så gillar jag nog mest All That Matters. Nej, så va? Vilma Lindbergs fråga, går du i gymnasiet? I så fall, vilken linje? Ja, det gör jag. Jag går första året i gymnasiet och jag går hotell och turism. Linnea Edvardsson, brukar du träna, i så fall vad? Ja, jag försöker träna hemma. Vi har en crosstrainer där nere. Och den brukar jag köra på ibland. Och sen brukar jag även göra så här egna övningar, typ sit-ups och armhävningar och sådana grejer. Och nu på våren ska jag försöka gå ut och springa och sådär. Men jag går inte någon sport eller så. Jag försöker träna hemma. Jag ska faktiskt träna efter den här, efter jag utspelat fit. Wow, där gick det bra, Linnea. Jag ska faktiskt träna efter jag spelat in den här videon, det var det jag försökte säga. Tilde Fransén undrar, har du någon gång tjuvöppnat ett paket på din födelsedag eller julafton? Jag tror det. Jag vet inte, jag kommer inte riktigt ihåg om det var något speciellt som jag bara, åh gud, vad är det i den paketet, jag måste öppna, jag måste kolla. Jag vet inte, jag tror inte jag vågat det, jag och min bror, jag tror... Jo, för mig gjorde det någon gång. Jag kan inte komma ihåg när det var, men jag gjorde det någon gång. Men alltså... Det var svårt, men så ska man inte göra! Till Dis E frågar, vilket nagellacksmärke skulle du rekommendera? Jag skulle nog rekommendera Essie, men jag tycker deras nagellack är jättebra. De har jättebra borste, väldigt bred och så väldigt fina färger och så. Mycket bra och värd priset. Det var de frågor jag tänkte svara på. Jag vill inte göra den här videon för alla om, för vi ska ju öppna lite brev också. Så vi får liksom, let's get to it! Så här är det första brevet och det har jag öppnat. Sorry, jag fick det för, jag kommer inte ihåg när, men det var några veckor sedan, så jag har liksom inte kunnat hålla mig. Tyvärr, men vi kan i alla fall kolla vad som är i. Så först har vi ett litet brev. Och det står, hej Linnea, jag är en 12-årig tjej från Göteborg som verkligen älskar dina videos. Du verkar vara en supersnäll och rolig tjej med ett stort hjärta. I kuvertet finns en liten smågrej som jag vill ge till dig. Jag ber om ursäkt för att det inte är så mycket och så stora, vänta,
Så stora och fina grejer som jag ger dig, men jag hade nästan ingenting annat som var oanvänt och inget för tungt. Alltså jag kan ju verkligen läsa, och inte för tungt hemma. Det är lugnt, herregud, du behöver inte skicka en massa tunga och stora saker. Här är lite frågor, Maybelline eller L'Oreal? Jag tror jag tar Maybelline, jag har testat mer av deras produkter. Solsemester eller skidsemester? Definitivt solsemester. Jag har typ åkt på en eller två skidsemester hela mitt liv, så solsemester, I'm up for that. Nummer tre, vad är det som gör att du gillar One Direction så mycket? Ja du, alltså, det är en väldigt svår fråga på... Det går väldigt bra för mig att prata idag, känner jag. Det är väldigt svårt att svara på. Men alltså, de har jättebra musik, de sjunger sjukt bra, de har så härliga personligheter, de är snygga. Allt för dem. Hur kan man inte gilla dem? Jag förstår inte riktigt. Och sista frågan, om du bara hade fått använda tre sminkprodukter resten av ditt liv, vilka skulle du valt? Oh Jesus Christ. Jag skulle nog definitivt valt mitt Carmex läppbalsam. Och jag skulle nog tagit Fit Me Concealer och Big Eyes mascaran. Hoppas du har haft en underbar dag. Kram Matilda. Tack så mycket och detsamma, detsamma. Sen hade hon då skickat med lite grejer, så först var det en sån här nail foils från Glitter. Och det är så pumper på. Bra, då ska jag använda det till Halloween nästa år. Nej, nästa år blir det inte. Till hösten. Och så har hon skickat med en lotion från Nivea. Och en liten ros, det var söt. Oh, chocolate body butter. Nu ska jag lukta om det här verkligen luktar choklad. Mm, det är jättegott, det är typ oboj. Sen har vi även två parfymtester. Oj, Chanel number 19, wow. Fancy, fancy. Och en från... Oj. Eternity. Jag kan läsa. Och så lite armband. Tack så jättemycket Matilda för ditt brev, jag blir jätteglad. Puss på dig! Nästa brev ser ut så här. Och i här så finns det en liten lapp. Spännande, spännande. Åh, det står. Hej Linnea, mitt namn är Carita och jag är en tjej född 1998, fyller alltså 16 år. Jag är själv en youtuber, min kanal är Carita Stenberg. Kolla in den. Jag brukar kolla på dina videos och tycker du är superduktig på det du gör. Det är superkul att du gör många tags, för de är alltid så roliga att se och även göra. Sluta aldrig med det du gör. Kram Carita. Tack så jättemycket. Sen har hon skrivit massa saker som beskriver mig här, så... Tack, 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 tack. Frågor, vad filmar du med? Jag filmar med en Andersson Cam 2.0. Ditt mål med YouTube. Alltså jag har inte riktigt något mål med YouTube. Bara liksom göra folk glada och göra någonting kul. Alltså jag tycker det är jätteroligt och förmedla liksom tips och glädje. Favoritgodis. Jag har tre favoritgodisar för det mesta. Och det är Skittles, melongodisar. Och Kinder Maxi. Och Marbo Oreo. Fyra blir det då. Varför gjorde jag så? Jag kan inte ens räkna. Tycker du att du är känd på YouTube? Nej, nej, tycker jag inte. Alltså jag gillar att folk frågar det, för att jag vet inte vad jag ska svara. Alltså jag tycker inte jag är känd på YouTube. Det finns ju så många andra som är mycket mer liksom famous än vad jag är. Hon har även skickat med två foton som jag fick visa. Så här är jag. Carita. Och här. Åh, vad söt vi. Sen fick jag även en test. På Garnier BB Cream. Och någon bronzing powder. Tack, tack så mycket Carita för ditt fina brev. Puss. Sen mina damer och herrar, så har vi det här brevet. Alltså kolla. Det är jättesvårt att du gjorde ett eget litet brev. Så att vi kör. Det först är ett liten lapp. Med en jättesvärt tiger på honom. Vad gulligt. Hej bästa Linnea, jag heter Matilda och jag är 13 år. Jag älskar dina videos. Du har världens finaste insida och utsida. Dina videos går alltid före någon annan video. Sluta aldrig med det du gör. Dina videos är bäst och det du är med. Tack. Åh, gud vad glad jag blir. Hoppas du blir glad över sakerna du får. Du får läsa video. Ja, vilken tur. Oj. Hur vet man en necessär? Men gud vad trevligt. Jag har fått en body whip från The Body Shop. Tack så mycket. Är det här tvål eller? Shower gel om man säger. Jag tror det. Den här ska jag testa nästa gång jag duschar. Yes. Det har även fått ett nagellack från L'Oreal, L'Oreal. En jättefin, stark lila färg. Tack så mycket, det ska jag definitivt testa. Det har även fått en ansiktsmask som är i
Mudpack. Yes, jag har några sådana där. Jag måste verkligen använda mina ansiktsmaskar. Masker. Vad heter det? Och sen en liten donut. Åh, hårspray. L'Oreal Elnett Satin. Kul, jag har inget hårspray. Jag vet. Ja, det där ska du få testa också. Så fick jag även en dagkräm från Apoliva. Och en söt liten nagelfil. Tack så mycket Matilda för att du skickade det här brevet. Jag blev jätteglad. Tack, kram, puss, man. Det var allt för den här videon. Jag hoppas att ni gillar den. Tack för era frågor och tack för breven. Jättekul verkligen. Jag blir så glad. Ni förstår inte. Åh, oh, gud. Det var i alla fall allt för den här videon. Hoppas att ni gillar den. Ge gärna i så fall en tumme upp. Glöm inte att prenumerera, kommentera och allt sånt. Ifall ni vill följa mig på Instagram, Twitter så finns det i beskrivningen. Så ses vi i nästa video. Ha det superbra tills dess. Så hörs vi.